Mitt hjärta slår så snabbt. Jag kommer inte våga kolla. Jag kommer verkligen inte våga kolla. Det kan ta upp till 3 minuter innan den visar något. Oh my god. Oh my god. Alltså gud, jag ser verkligen ut som 7 svåra år. Alltså jag är så blek, jag har så mörka ringar under ögonen. Men ja, det är väl inte så konstigt. Jag har ju inte haft en lätt start på den här graviditeten. Jag har mått dåligt nu i 16 dagar. Och det blir liksom inte bättre. Jag har väldigt ont i magen. Jag får krampattacker flera gånger per dag. Och när jag får de här krampattackerna så kan jag knappt stå upp för att det gör så ont. Jag kallsvettas, jag blir yr, jag blir svimfärdig, jag blir illamående. Och jag har liksom inte sovit en hel natt eller ätit ordentligt på snart 10 dagar. I natt sov jag kanske 3 timmar för att jag vaknade alltså hela natten av krampattackerna. Och ja, alltså jag har liksom tagit maxdos av Alvedon. I natt gick jag upp och tog ett varmt bad klockan 3. För det är typ det enda som funkar, det är att ta varma bad eller att ha vetekudde på magen. Men nu om en timme så ska jag där åka till en gynekologmottagning. Jag har blivit ditskickad av min husläkare för att man misstänker att jag kanske har utomkvedshavandeskap. Alltså att fostret inte sitter där det ska. Jag har många symptom som tyder på det. Men det har varit för tidigt för att kunna kolla om det är så. För att jag är så tidigt gravid. Jag är ju bara i vecka 6 just nu, 7 nästa vecka. Så man hoppas liksom att man ska kunna se någonting idag på ultraljudet. Men det är inte säkert. Men vi ska i alla fall dit för att förhoppningsvis få något svar till varför jag mår så här dåligt. För att nu har det liksom varit 2 gynekologer som har sagt till mig att man mår inte så här dåligt under en vanlig graviditet. Absolut att man kan vara illamående och ha lite ont i magen, men båda de har liksom sagt att det jag har är någonting annat. Och det har varit faktiskt sjukt jobbigt. Nej men gud. Ja, alltså jag har nog aldrig mått så här dåligt någonsin. Allt har bara, alltså jag har varit hemma typ i 2 veckors tid och gjort ingenting. Jag har ju ändå reumatism så jag är ju van vid att ha ont och ha värk. Men det här är liksom på en helt annan nivå. Så att jag hoppas att allting ser bra ut på ultraljudet. För att vi vill ju ha det här barnet. Men samtidigt någonstans så hoppas jag att man ser någonting och kan se vad som är fel. För att om man inte hittar något fel på ultraljudet, då betyder det att det är något annat som är fel. Och då är vi liksom tillbaka på ruta 1. Och jag orkar liksom inte må så dåligt mer nu. Det har varit skittufft. Så vi får se vad de säger. Jag fick dock lämna massa prover i förrgår. Jag ska lämna mer prover imorgon. Så vi får väl se vad de proverna säger också. Okej. Jag gav inte er någon uppdatering sist. Jag gjorde ultraljud i torsdags. Och idag är det tisdag den 7 juni. Och jag ska tillbaka till gyn
mottagningen för att göra ett nytt ultraljud. För det hon kunde se på förra ultraljudet i torsdags, det var liksom inte så mycket. Jag är ju väldigt tidigt gravid så man såg inget foster än, man hörde inga hjärtljud. Jag är i vecka 7 nu, men ibland i vecka 6 så hör man hjärtljud. Så det var typ det hon ville kolla. Jag hade inte utomkvedshavande, men hon kunde se att jag hade blod i livmodern och att livmodern krampade. Så det är antagligen det som är förklaringen till mina magsmärtor. Varför jag har haft så ont, varför jag har kallsvettats, varför jag blir yr. Det är för att det ligger blod i livmodern. Det ska inte ligga blod där. Hon såg också liksom att den jobbade på, att den drog ihop sig och liksom krampade. Så hon misstänkte att det kanske var ett missfall jag hade fått. Så hon skickade mig till ett labb för att ta blodprov, för att ta ett HCG-test. Och HCG är alltså då graviditetshormonet i kroppen. Alltså jag lär mig så mycket nytt under den här tiden. Men i alla fall, och jag fick gå och ta det här testet då, för att om den ökar enligt en kurva då, så betyder det att man är gravid. Hade den kanske avstannat eller sänkt eller liksom någonting sånt, då hade det varit ännu större skäl till att misstänka missfall. Men det här hormonet HCG steg exakt som det skulle, vilket då normalt sett brukar betyda normal graviditet. Men hon såg ju ingen foster, hon såg ingen hjärtljud. Hon ser att jag har blod i livmodern och att den krampar, och det är ju inte ett jättebra tecken. Så hon bokade in mig på ett nytt ultraljud nu idag, för att idag hoppas hon då kunna höra hjärtljud från fostret. Så att liksom missfall är fortfarande inte uteslutet. Men jag hoppas verkligen att vi kan se något idag. Det var ett väldigt jobbigt dygn där sist när vi var där. Så jag hoppas verkligen att det finns ett foster där inne som lever. Foster låter också som ett så äckligt ord. Men en bebis, ett barn. Men jag hoppas det finns något där inne. Men jag har försökt att verkligen inte vara negativ, och jag har verkligen försökt att inte vara positiv, för att jag har verkligen försökt ha 2 tankar i huvudet samtidigt, liksom att det kan vara ett missfall och det kan vara ett foster som lever. Men jag vill liksom inte ta ut något av det i förskott, men det är klart det har varit svårt. Jag har varit jätterädd och nervös och ledsen, men jag hoppas ju också någonstans att det här kommer att fortsätta, och att det kommer bli liksom en riktig graviditet, och att vi får den här bebisen. Men vi får se vad hon säger idag. Jag håller alla mina tummar och tår. Verkligen. Alltså jag hoppas att det är en liten bebis där inne. Jag är så himla glad. Vi var ju hos gynekologen i morse, gjorde ultraljud, och hon kunde idag se ett litet foster. Jag tror hon sa att det var 4 millimeter, så det är ju väldigt litet. Och hon kunde också höra svaga hjärtljud, eller liksom se att hjärtat slog. Och jag är verkligen så glad. Jag hade inte vågat hoppas på det här, för att jag var rädd för att bli ännu mer ledsen och besviken liksom. Men nu är det en liten bebis där inne som verkar leva och som verkar må bra, och det gör mig så glad. Jag var verkligen så rädd att det skulle vara ett missfall. Och liksom den här väntan, de här 5 dagarna jag fick vänta innan jag fick göra dagens ultraljud, har faktiskt varit väldigt tuffa psykiskt. Men ja, det känns verkligen som att en stor sten lyftes bort från mina axlar. Och vi ska göra ett nytt ultraljud igen om en vecka, för att det enda som hon var lite orolig för, det var att fostret tyckte hon var lite litet för att vara i vecka 7. Så att hon vill att vi kommer tillbaka
igen om en vecka för att se om det har växt på sig. För att kolla då om jag kanske egentligen är, alltså att de kanske har beräknat fel så jag kanske är i vecka 6 istället. Eller om det bara är att fostret behöver lite mer tid på att växa på sig. Eller vad det kan bero på, det vet vi liksom inte än. Men hjärtat slog, det är det viktigaste. Hon sa liksom att fostret just nu är litet. Behöver inte betyda någonting. Så jag håller bara alla tummar och tår att det kommer så bra ut om en vecka igen. Men det kändes verkligen så skönt att det såg bra ut. Och hon kunde också se att min blödning i livmodern finns inte kvar. Vilket också var väldigt skönt. Enda är ju dock att jag fortfarande har ganska ont i magen. Fast den här blödningen inte finns kvar. Så hon skickade en anteckning tillbaka till min vårdcentral. Där hon skrev att hon tycker att om inte den här smärtan går över den här veckan så vill hon att de utreder och kollar min tarm. För att hon sa att det skulle bara kunna vara ett sjukt sammanträffande. Att jag fick reda på att jag var gravid och fick jätteont i magen. Så det skulle faktiskt kunna vara någonting med tarmen eller med magen som är fel. Som inte har med graviditeten att göra. Så att om det här inte går över då inom fredag så tyckte hon då att jag skulle ringa min vårdcentral igen. För att få en ny tid och för att utreda liksom tarmen och magen och allt så ordentligt. Men det känns så galet. Det är en liten bebis där inne som är obefintlig. Men den finns. Nej men gud. Allt det här är så konstigt. Och det är så mycket känslor som bara snurrar omkring i min kropp. Det är så mycket tankar. Det här är så knäppt bara. Men jag är så glad att det såg bra ut idag. Vi har varit på vårt första gynekologbesök här i Italien. Och vi fick våra första... Håller jag ens dem åt rätt håll? Ja. Det gör du. Det gör jag. Vi fick våra första ultraljudsbilder. Det är den första vi får. Alltså... Visa upp lite. Alltså det känns så overkligt. För nu såg vi ju någonting för första gången. De andra gångerna har vi inte sett så mycket. Och nu fick vi se det röra på sig. Vi såg bebisen röra på sig. Den höll knogarna så här. Och det var ganska länge sedan jag uppdaterade er. Så jag vet inte vad jag sa sist. Men det var ju väldigt oklart där i början. Om det skulle bli en liksom riktig graviditet. Om det skulle bli en bebis. För att jag hade så mycket komplikationer. Men nu ser allting bra ut. Vi såg hjärtat slå. Bebisen har växt som den ska. Jag är i vecka 11 idag. Och vi gjorde NIPT-test idag för att se om det är några kromosomavvikelser och för att se könet. Vi får provsvaren på det om en vecka, sa han. Så om de ser bra ut nästa vecka, då är ju det här liksom på riktigt. Alltså jag vågar inte hoppas förrän jag har fått de provsvaren. Förstår du lite vad jag menar? Jag fattar exakt vad du menar. Så att från och med nästa vecka, då kommer jag våga tro till 100% att jag är gravid på riktigt. Eller förstår du lite? Ja. Jag fattar. Eller jag fattar ingenting. För mig är det ännu konstigare. Men alltså det här är så sjukt. Vem är det jobbigast för? För dig eller för mig? Håll käften. Alltså det här är så sjukt. Det är en liten bebis i min mage. Det är galet. En egen. Nej, en bebis. Och... Undrar om den kommer komma ut med mustasch. Sluta. Nej men så vi håller alla tummar och tår. Att, Och tassar. Och tassar. Att proverna ser bra ut nästa vecka. För då känns det också som att då kan man börja hoppas på riktigt. Jag vet inte. För mig har det varit någon liksom gråzon nu. Att jag är glad såklart. Det känns superspännande. Men jag vågar inte heller hoppas för mycket. Nej. Så fingers crossed. Nästa vecka får vi svaren. Och då uppdaterar jag er. Då jävlar. Då smäller det hörni, förhoppningsvis. Det har gått en vecka sedan sist vi uppdaterade er. Och det var ju för att vi sa ju att det skulle kännas lite mer på riktigt om vi visste att NIPT-testet såg bra ut. Och vi fick tillbaka provsvaren. Och här står egentligen vad det är för kön på bebisen också. Men jag skickade det här till min assistent Jessica. Hon fick klippa bort vad könet står. Så vi vet inte vad det är för kön. Men vi fick tillbaka och kromosom 13, 18 och 21 är negativa. Alltså att
risken att det ska vara någon avvikelse är minimal. Nu känns det lite mer på riktigt. Alltså, det är så sjukt att vi har egentligen på mailen en pdf där det står vad det är för kön på vår bebis. Helt sjukt. Men vi ska inte ta reda på det förrän om typ 4-5 dagar när mina föräldrar kommer ner till Spanien. Men nu känns det i alla fall skönt. Nu kan man ju typ säga på riktigt att jag är gravid. Eller förstår du hur jag tänker? Jag fattar exakt. Så... Vi är gravida. Vi ska föda barn. Nej! Jo. Nej, det här är Vi är gravida, vi ska föda barn. Det här är det värsta jag vet. Ni som tittar, kan ni hålla med mig? Så här är det ju. Jag är gravid, men vi ska få barn. Vi är gravida och Jag är gravid! vi ska föda barn. Nej, okej. Vi ska bli föräldrar. Jättekonstigt sagt. Det är så konstigt. Vi ska få en bebis. Ja, det är jättekonstigt. Hur sjukt? Jag kommer inte tro på det förrän jag ser det. Hur sjukt? Försök inte. Men det kommer bli en liten mini-oss. Jag tror på det när den är här, så att säga. Åh, jag är så taggad. Jag också.